Så det är ni två som känner varandra? Ja, nej, vi känner varandra. Drama? Gick du med Elias och Linus tidigare? Alba också. Du var jättepopulär i högstadiet och nu har du inte varit det på typ en vecka. Whoopsie fucking du. Men alltså, allt handlar inte om dig. Jag vill bara hjälpa dig. Hur fan ska du hjälpa mig?